det samme om du vil gå hen. Det finns ingen plats här for oss ändå. Ja, nu satt de ju på hugget. Vartley in red, Rourke in blue. I'm from the murder capital, where we murder for capital. Green and blue, Wilson in red. Vill du ha en röd och en och en blå? Marquee in red, Denine in blue. Blue course marquee, red course right hat. Blue course sharp pulling, red course backsmith. Publika! Helt otroligt, vi ska alldeles strax få se alla åka in i målområdet här. Vi filmar lite mer själv-tv.